Jaha, Adam Rönnqvist, nybliven lagkapten. Imorgon ska vi spela match inför ganska mycket publik förhoppningsvis. Det ska bli roligt, va? Det ska bli jättekul och att ja, nu kommer ju publiken kommer tillbaka förra matchen, men om vi får ännu mer imorgon så kommer det bli jätteroligt. Nässjö, ett lag vi känner igen från fjolårets semifinalister. Hyfsat samma lag. Vad tänker du om det motståndet? Nässjö är bra. Framförallt så tog de ju Daniel Hansson ifrån oss och vi vet ju vad han kan göra och vad han är bra på. Så vårt fokus är på Daniel Hansson. Hur stoppar man honom då? Han gillar att skjuta treor, så vi får spela tight på honom och sen så, när han attackerar vara med och hjälpa och sen även closea ut på de andra skyttarna i laget. Inledningen av säsongen då, 2-0 har vi än så länge, två segrar alltså. Vad tycker du om den? Nej, men det känns bra. Jag tycker vi har spelat bättre nu de här två matcherna än vad vi har gjort under försäsongen. Så nej, men nu har vi fått ett par veckor träning tillsammans med, ja, inte hela laget då. Bryce kom för 5 dagar sedan, men så vi tar kliv framåt varje dag. Är det något särskilt kliv som du vill se just imorgon? Att vi spelar med intensitet och bjuder på mycket dunkar. Tack ska du ha. Varsågod.